Tycker du också det? Sättet ljuset skimrar över allting, som att allt vaknade stunden man såg det, och man förstod att kanske vattnet, bergen och skogen och regnbågen och stjärnorna på himlen tittar tillbaka på oss och tänker precis samma sak. Att vi är en del av världsalltet. Att vi tillsammans är ett, att allt hör ihop. Jag skulle nog säga att det är vackert, men ja. Och det här var bara första stoppet på en resa med underbara saker att se, lukta och känna på. Jag har inte fått dela det här med någon sen de andra tog den där tystnadseden. Så det här är mycket för mig att processera, hantera. Vänta, en tystnadsed? Det var därför jag fick lämna dem. Jag hoppas att det inte är ett känsligt ämne, men kan du förklara varför alla blev tysta från första början? Det är en lång historia. Du vill helst inte prata om det, va?